Tennisstjärnan Rafael Nadal var på väg till Swedish Open i fjol, men tackade nej i sista sekund. Nu kan Expressens tennispodd avslöja att anledningen bakom Sverigedissen var ett sjukdomsfall inom familjen. Enligt Christer Hult, som är turneringschef på Swedish Open, var det Rafael Nadals morfar eller farfar som blivit väldigt sjuk.